Så där då. Dagens första fisk, vi hann ju inte ens sätta ut. Så jag hann inte få med mig kameran, men 3,987 lång. Riktigt, riktigt fin fisk idag. Hoppas det kommer några flera. Ut och släppa tillbaka. Hejdå. Och napp där också. Nu jävlar, tre napp i rad. Här får vi dra direkt. Han är mindre. Här får jag aldrig det. Det här då. Tar du hjälp med mig med den här då? Jag måste ta en sista. Ja, jag ska. Här går linan. Kom då. Ja, vi drar den på lina. Kunde inte vänta längre. Trippelhugg. De små gäddorna och Jonas drar, jag drog den stora. Trippelhugg, vad har vi? En 2,7, 2,8, nästan 3. En kilos bit och en 7 hektar. Här filmar du. Jag filmar väl hela tiden. Du är inte nere med mig. Så, kör den här först. Hejdå. Och nästa. Stora blöjt, väg med er. Och så den stora. Riktigt fin. Ja. Och så nästa. Där borta. Ja, kom här. En fjärde napp där. Nej, ta nu. Fy fan, vilka jävla krokodiler. Fy fan. Den tror jag är lite större, va? En längre, ja. Mm. Den är längre, men den är smalare än den förra. 90. Ja. 3 och... Vad kan de väga? 3,60 och 7. 90 lång ungefär. Någonstans. Mellan 3 och 6 och 4. Fy fan. Riktigt jävla snabbt. Fy fan. Krokodiler. Nu blåser den jävla påsen igen. Ja. Springer vi på, eller springer jag går, för det var precis bredvid och då sätter ut mörten på. Vi ser vad det här är. Super fin kondis på dem nu. Ska också få gå tillbaka. Det är lite blod, men det är far. Det är 2 plusgrader idag, så att det är ingen fara med gäddorna idag. Hejdå.
kanon. Nej, inte jätte. Men någonstans 2-3. Det är bara såna här idag. Okej, den är nog 4 den här också. Den är nog ännu större. 5 kanske. 4-5 någonstans. Stod också precis rakt under hålet. Och gjorde ingenting. Den är tjock, mycket tjockare än den andra. Han är nog 5. Har du hämtat tången? Nej, blåa väskan. Ja. Sådär då. 4,44, 90 lång. Riktigt stabbig sak. Fina här. Vi släpper tillbaka. Fan vad tjocka och fina de är.